Dora Leostein, typ du han förstått där det är så eller vem Sverige nu? Ja, jävla skuffa. Vi vill vinna. Det är jättekul. Det hade chans att vinna släpparfinalen fjärde år är det, men det är ganska bra så gott. Det vet. Det är ångat var gott att vinna ofta, men det har haft det alltid ett lucka till att det är inte fallt väl det. Ja, Chalto kom fram måndags på den vägen det någon vart det Lucas så kanske har gjort det att det var riktigt att kunna komma tror jag då. Ja, jag hade vi började snabbt, vi är inte klara i början och det är för vanligt att det är finalen. Och det var klara att komma fram vi 4 alltid där och 5 och så. Det tungt att komma efter. Säg att det spelar så väl. Då vi kommer efter så är det tungt att komma fram Men att han håller stagen så viskar det som det Lucas som autolösten upp att det Chalto. Kvart samtidigt så de i stagen och Nigeria. Att Veja skulle köra för surba vägarna Jokon. Det är här som där ska jag för nästa mål. Jag hörde också utlänningar eller Simona och Dina skor 21 och 60 mål. Det är inte gott nog vägen Jokon. Det är det inte. Du först lukar det stoma inte till Lusa att show the facts to Silver High Special som alla hinner skötten men det är så väl till bästa spelare just skötten. Det är ganska ett gott herraklapp att lukka väl att ha ett annat Richard så glad nu. Det jag kan nu alltså också lukka jag kan nu till att det är en Leon Butler och att Lee ska vinna men det är säkert fint. Gott att helt att det går gott med det. Landskapet är så Leo en här kämpar det stadigt och det är avtal i lötne för det nu ordentligt att lägga neck för att få framåt så det stämmer för. Ja, själva det gör vi det och vi skuffa det om morgon på vänja måndagen så må vi glömma det sen. Vi har en spännande på Norrland en vecka och så är det bara FN. Vi är nummer 82 i museum. Nu är det FN. Vi skulle ha FN. Tack för det Dora Leostein. Ordan.